Det är ganska många gärningspersoner som har slutit upp kring de här ungdomarna. Och de som är drabbade har varit ensamma eller med någon kompis. Och sen har man varit lite tjenis, varit lite kompisaktiga till en början. För att sen övergår det att man muddrar dem och tvingar av dem värdesaker som telefon, jacka, AirPods har varit de vanligaste sakerna som de har tillgripit. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.